sitter du hemma i trädgården och övar på fotboll i hopp för att bli fotbollsproffs. Men du känner liksom att du liksom inte kan. Typ, ja, men bara lugn. För jag har svaren på hur man blir ett fotbollsproffs. Nu också när VM är igång, eller typ har slutat. Jag är lite efter sånt då. Regel nummer 1. Byt folk i axeln. Funkar alltid. Regel nummer 2. Låtsas att du blir skadad. Vissa säger filmning, men jag ser att det är en manöver. Regel nummer 3. Oavsett hur hårt du skadar någon eller slår till någon, ta alltid upp händerna och gör den här minen. Vad händer ju? Regel nummer 4. När du väl gör mål, gör alltid så här. Man får mer respekt då. Regel nummer 5. Hoppa på någon när de gör mål. Regel nummer 6. Skrik ut taskiga kommentarer. Yo mama, so fat. You are not good. Så där har ni det. Följer du alla dessa 6 regler kan du bli som Ibrahimovic, Neymar, Messi och bäst av alla, Suarez.